Sohle Chat är gift och har 7 barn. Hon bor i västra Etiopien och är med i en av de många självhjälpsgrupper som PMU:s partner driver. I det här området jobbar de flesta med jordbruk. Många är fattiga och lever under gamla traditioner som ibland är skadliga. Ett exempel är att man inte åt ägg för att man trodde att det var farligt. Självhjälpsgrupperna är bland annat till för att utrusta kvinnorna med kunskap och att uppmuntra till ledarskap. Varje gång de träffas roteras ledarskapet så att någon ny får öva sig i att leda samtalen. Dako ko ndaxa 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 dako ko ndax